Alla kommer väl ihåg flyktingkatastrofen. 65 miljoner människor på flykt genom Europa. Och många kom till Sverige och Stockholm. Jag vet en person som i 200 dagar stod på Stockholms central för att ge tillbaka och bidra till de här människorna när de kom hit. Nu ska vi träffa Donna Hariri. Så det var här du var? Ja, här. Gick runt mycket här. Här uppe var det mattält, det var mycket där. Jag sov i hörnet, det var perfekt vindskydd. Kan du berätta hur flyktingkatastrofen påverkade ditt liv? Till att börja med skulle jag inte säga att det var en katastrof, utan en flyktingsituationen som var på centralen, hur den påverkade mitt liv. Enormt på alla sätt och vis. Den här platsen framförallt är ju jättesymbolisk för det, för hösten och fram till april när jag stod där. Alltså det jag tänker är, och jag har ju följt ditt engagemang på sociala medier framförallt. Vad var det som fick dig att gå från så här, jag skulle nog kunna göra något, till att faktiskt säga, jag går dit och jag står här i typ 220 dagar i sträck? Jag tänkte inte att det skulle vara 220, jag trodde det skulle vara en vecka. Det var det som var, det var den, min tanke, att jag skulle ge allt en vecka, för sen skulle ju det här ha löst sig, tänkte jag. Det var en kompis som kontaktade mig och berättade för mig att så här, vi behöver mer stöd. I form av mer så här, medmänskligt stöd. Peppa, hålla om folk, hjälpa till med lägenhet, alltså bostad, någonstans där man kan ta vägen. Men så kom jag hit och såg att den egentliga luckan var juridisk rådgivning. Alltså människor ville veta vad de har rätt till. Ska jag gömma mig för polisen? Ska jag gå fram till myndigheterna som är på plats? Vad kan jag säga? Vad kan jag inte säga? Ska jag gömma mina handlingar? Ska jag visa dem? Ska jag vara rädd? Så jag fattade ju liksom ganska snabbt att man kan hjälpa människor med omsorg och värme. Men någonstans behöver de här människorna, framförallt människor i den här typen av nöd, juridisk rådgivning. Alltså det är så sjukt också att jag inte en enda gång på 220 dagar var här för att bidra. Alltså det är så här genant och skamligt nästintill. Så här är det egentligen. Det var liksom svårt att reagera överhuvudtaget. Det var inte en vanlig situation. Jag tror att det också var viktigt att om man kom hit, det var mitt råd alltid, att om man skulle komma hit så skulle man ha gjort klart för sig innan man kom vad man skulle göra. Ja. Man skulle ha identifierat ett behov, det var ju det jag gjorde. Vi mobiliserade oss på ett fantastiskt sätt. Så är det absolut. Vi lärde oss. Jag visste ju inte hur man skulle hantera 500 människor på flykt, alla i behov av juridisk rådgivning varje dag. Jag hade ingen aning. Det här var ju nytt för majoriteten av oss som var på plats. Men hur orkade du? Alltså jag tänker som du säger så här, vissa kanske gav upp efter en dag, efter en vecka. Ska jag vara helt ärlig så är det ju nu det börjar kännas. Och det är ju överväldigande känslor, det är ju alla möjliga känslor. Det är när man står här som det kommer, så jag får väl svara på den någon annan gång hur jag orkar. Jag vet inte. Du gör ju också mycket annat. Bland annat så är du i Husby. Ja. Där du ger, berätta, vad gör du? Jag ger juridisk rådgivning även i Husby. Men det har jag gjort länge. Det var långt innan hösten. Så det här är bibblan. Det är det här du är. Det här är. Hur kom det sig att du hamnade här? Jag jobbade på en ganska så fin advokatbyrå mitt i stan och satt som biträdande jurist och insåg väl ganska snabbt att jag hade en viss typ av klienter. Alla var väldigt lika varandra på många olika sätt. Man hade möjligheter, man visste att jag fanns, man hade framförallt pengarna och råd att få min hjälp. Och någonstans så krockade det ganska ordentligt med så här, varför jag blev jurist från första början. Jag tror ju på så här, att tillgängliggöra juridik. Jag tror ju på att alla ska ha rätt i sin rätt. Det var liksom krockar också ganska mycket moraliskt. Så då gjorde det så att jag tog upp telefonen, ringde till bibliotek och frågade om jag fick komma hit. Och så blev det. Alltså min tanke var att det här skulle så här balansera mitt samvete lite grann. Det räckte ju inte.
det gav väldigt mycket att vara här, men jag var ändå tvungen att, jag sa ju upp mig till slut liksom. Men det var så det började. Och hur länge har du gjort det här? 2,5 år kanske. 2,5 år. Och då har vi gått från en gång i veckan, nu är det varannan. För att nästan lite omöjligt att göra det varje vecka med tanke på att jag också jobbar och sådär. Men, men absolut, jag är här varannan vecka och det är systematiskt och folk vet om att jag är här. Och hur länge tänker du göra det här? Jag vet inte, men så länge jag behövs tänker jag. Jag hoppas ju på att det här leder till att jurister också blir mer engagerade och aktiva. Liksom. Det får ju låta så enkelt också. Alltså, så här, jag såg ett behov och sen tänkte jag, det här borde ju jag göra. Mm. Många tänker så här, jag ser ett behov, varför gör ingen någonting? Mm. Det är standard snarare. Mm. Alltså, jag beundrar verkligen det hos dig, att du är så här, en doer. Ja, så annars så gör man liksom inte skillnad, tänker jag. Men vad ger dig kraft? Är det en... Jag vet inte. Alltså, för någonting är det ju. Alltså, det är någonting som gör att du orkar. Och visst kan jag... Hur får du tillbaka? Vet du vad det handlar om? Nu låter jag kanske jätteklyschig, men... Och jag har aldrig satt ord på det tidigare. Jag ser att människor, precis som mina... Att jag kan finnas till för människor som mina föräldrar. För de fanns ingen som kunde stötta dem. Det fanns ingen att vända sig till. Det fanns ingen att prata med. Det fanns inget stöd. Det fanns inte det här mänskliga mötet som jag försöker se till att den här rådgivningen också är. Samma sak i Husby. Alltså att det, de mötte människor som svarade på deras frågor. Och sen, that's it. Liksom. Jag vet inte om det är ett svar nog, men alltså det jag känner är att jag liksom möter mina föräldrar och försöker ge dem liksom allt. Alla har trots allt rätt till sina rättigheter. Det är bara, det är så där och jag försöker föregå med gott exempel och visa på att det går. Så sjukt gott exempel också. Ja. Älskar det. Alltså, du är ju det. Ja, det är bra. Jag vet inte. Ja, då kommer jag lipa. Paus! Ja, nej, men det är kul. Jag älskar att vara här. Det är inte mer med det. Grymt att du är här.